Just nu står jag och Teleby vid spår 3, Stockholm central, väntar på Basso. Eller hur? Yes. Kommer bara halvtimme snack med honom. Efter det åker vi direkt till JB Basement. Och då börjar party. Yeah. Och här kommer svarta tåg. Japp. Nu är det bara att promenera och se vilken vagn kommer Basso ut. Kom med Basso Nordin, vad är du? Nej, inte bakom oss i alla fall. Han är i alla fall inte på vagnet. Kommer vi hitta Basso? Svaret får ni reda på nu. Ingen fara. Det var någon som skulle in här. Oh, vänta. Så Jan Bro, du är redo för spelningen ikväll? Straight damn right, yeah. And so am I. Mm-hmm. Men de två kommer inte uppträda. Nej, men Teddy, vi kommer inte vara. Lyssna på dem också. Va? Nej, inte den här. Snacka om det. Sorry. Mm. Och där är en balva. Halva. Hej. Så hur går det med Big Bomb Basters EP? Jo då, vi har tre låtar tror jag. Plus en fjärde jag tror jag på med. Så kommer ni ha fyra stycken eller ska ni göra fler? Det får vi se vad vi hinner. Vi har två dagar till i studion. Så vi kan inte göra dem en eller två till. Jag älskar verkligen demot, det smakar inte grejt. Rap train. Jävla duktig, Daniel. Man blir så jävla duktig. Fan, vad jag såg det över det beatet alltså. Först och främst, beat går åt det där. Sen så är det liksom att... Sen är det liksom melodislingar som går på sidan. Den går ju till 800 historier. Ja. Ända jag tyckte det var att refrängen var dubbelt så lång än vad den skulle vara. Ja. Men det... Men det var kapa. Det är gott, Alba. Du vet, då... Det var skrädligt för 11 år sedan. Blev det en för 11 år sedan? Jajamän. Och då hade jag ingen koll på hiphop direkt. Men det var, men du gjorde var hiphop bit i bit innan... Jag bara blev nedkär. Så hur gick det med den där diskussionen mellan dig och Daniel när han råkade kicka på samma bit som du gjorde för 3 år sedan? Jag tänkte inte ens heller på det. Jag satt ju och mixade till den här så jag tänkte inte på att jag hade kickat på det här biten. Men det där är ju inte pojken biten jag bara... Och du var lite arg insidan när du kom på det. Ja, jag kom på det. Vad sjutton tar av mina bitar? Ett tag så ringde jag, eller jag skrev till honom. Jag bara, vad gör du med mitt bit? Vad gör du med mitt bit? Meanwhile. Let's
lyssna på det här basen. Jag kommer bli bäst. Jag kommer ta mig. Hela broderligt. Precis som jag gjorde med dina beats. Ja, precis. Vi slåss ju. Vi har ju samma smak på beaten och jag, så vi slåss ju om. Ja. Men inte alls. Nej. Det är bra för nytt. Jag fattar inte riktigt. Jaha, du har redan varit och tog på här då. Så när kommer botteriet tillbaka? Ja, hörru. Grejen var ju den att mitt ex, min dåvarande flickvän, skulle vara med. Vi spelade in ett avsnitt med henne och skulle släppa det. Sen gjorde hon slut. Hon har ingen anledning. Hon bara tröttnade. That's it. I alla fall, så då bestämde vi inte att släppa det. Så skulle vi göra fotterier i korset, men då kom jag på det. Oh. Men alltså, det är... För det kommer tillbaka. Så fort som möjligt. Ingen stress nu. Att det blir en press från oss. Nej, men det kommer vi att få. Men vi vill ju göra det. Vi gör det ju för att det är kul liksom. My little pony! My little pony! Det är en Barbie. Vad pappa den hette? Ja, folk kommer ändå se det som My little pony docka. Ät upp maten för det här sen då. Ät upp maten för det här sen då. Nästa här upp maten för det här. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Den här skivan. Egentligen så sitter jag där. På en... Jag sitter där på en stol. Det är verkligen placerat överallt omkring. Men jag valde bara att ta den här delen och sätta in det där. Okej. Jag funderar på om jag ska göra nästa skiva. Vi får se. Den här skivan, om jag släpper singlar ska jag släppa dem i pusselbitar. Så att det blir antagligen 4 singlar och sen blir det EP:n och då är det ihop alla 4 bilder. Skulle få ganska mycket gjort om vi lät han låta in i studion. Jag har en bra idé. Vi låter in en studie som kommer att festa sen. Ja, och då kommer jag ut med den fetaste skiten ever. Världens bästa platta när vi vaknar bakfulla sen. Och tänkte, varför gör vi inte sån där typen av musik? Jag har centralat en skiva. Hej, jag är med på den här. Japp. Har du glömt bort det redan? Lyssna på Johan Brodd eller för att bli arg på det. Säg att du gästar på den. Jag gästar på den. Nej, du gästar på den. Gästar gästar. Hans egen album. Jajamän. Hans kompis Daniel, a.k.a. Digon, gästar på den. Eventually. Det var Retorn med fem veckor. Jag har pannkakor för en jävla. Jag har en sköna liksom. Men vi kan prata på vägen. Jag vill inte gå, jag vill sitta i jävla. Det här då. Då ger Tommy Basson och Lidin vidare tillbaka till Karlstad och skapar mer musik och gosar med sina barn. Ja, absolut. Och sjunger med Little Pony låta till sin dotter. Det är skiva med My Little Pony. Du borde göra en låt om det. Du kanske tjänar mycket pengar av det där. Precis som alla bra när musik. Men det gör inte alla musikanter. De tjänar så jävla mycket pengar. I'm not even joking. Min hemsida. Jag gjorde ju så här att jag skapade. Jag bytte ut mitt tema till det 1 april. Så vad gjorde du för skämt? Nej, jag för det första så bytte jag ut logotypen på min hemsida. Aha.
Och så gjorde jag ett tema då i WordPress. Mm-hmm. Med rosa bakgrund och grön text liksom. Och så logotypen bytte ut en ansikt som stod Range Cybernetics. Yes! 2 hours later. Yes. Uh-oh, back to the lab again. Uh-oh, back to the lab again. So I don't really care shit. Välkomna! Tackar! Hej Teddy B! Kom in så ska du få se! Nice. Yes. Och kolla längst upp till vänster. Tavlan. Mm. Yeah. Nice. Det är din skiva. Japp, din EP. Det är fan vad bra. Nice, den gillar jag verkligen också. Yes. Innan träningen så flummar Johan Brås med några feta ljud. Precis, så är det. Yes. Taggat? Ja, absolut. Johan Brå, trots allt ortens favoriter. Eller hur? Yeah. Fan, men vi får väl se vad som... Men du är ortens favorit. Du gjorde ju låta med Dogget och Gullito. De fick ja. Men det var bara ditt. Ja. 20 minutes later. Här vi sitter i restaurangen. Äter middag. De Terry vi har redan ätit. Johan Brod äter pizza. Surprise there. Och jag ska äta lasagne innan vi gör småkännchecket lite så och sen, ja, you know the rest. Jag har börjat med bänkpress och sådär. Nice! Mm. Ja, men det är ingenting mot min kompis som är gammal tyngdlyftare. Han lyfter alltså 80 kilo i rumänska marklyft. Det är när man lyfter med benen raka. Ja. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Som en gammal dag, det är amalgam.
kanske lever över för men vibrar på och vi vill stöta och ställa i det skit vi lever i. För vi alla människor med kronor och begär. Yeah. Staten ser oss inte så, ser oss inte så här. Gatorna är mellan oss. Vi ställer mycket under vinden. En dag så himla strål. Vi delar telefonnummer. Vi sågs där nästa dag. Fruktande ringar som växer på isen. Vart är vandringen där? För det leder inte framåt, bara till misär. Kan du se det? Jag kan se det. Vi tar inte vara med det. Kan du förstå det? Det är därför jag nu sitter här och har någon annan god syn. Ser tipset på ett öga ungefär. Jag har kämpat som en jäkla bastard för att komma hit. I alla dagar snart finns det bara minnen kvar. Vart har vi varit? I alla dagar. Du sa det var bara du och jag. Du sa det var för evigt. Jag tog mig ditt ord. Går du skilda vägar? Din denna kalla nord. Låt det forsa ut som grå. Profeterna kom för att visa oss vägen. Det är något vi glömt bort genom saga och sägen.